Jaha, då är det snart dags för nästa final då. I Skaraby Cup. Denna söndag 1 november och då är det i klassen C-pojkar födda 04. Och i final här spelar hemmalaget blåklädda H43 Lund, lag 2. Och de möter i väst, de är också blå annars, då grön väst, HK Silving, tröja. Vägen fram, till slut blev det då en semifinalseger mot Önnered för H43 Lund 2. De vann med 12-7 i semifinalen. Och HK Silving Troja vann med 10-9 mot H43 Lund också, men det var lag 1 där. Så att nu har de ju chans att slå lag 2 också då i finalen. Ja, lite andra förutsättningar här. Man spelar med sänkt ribba. Det blir lite mindre mål alltså naturligtvis då. Och så är det. Ja. Får vi se vad detta kan erbjuda. Det kan bli en spännande match detta också. Förra matchen var ju riktigt spännande då. När Lennart och Patrik förde oss igenom den finalen. Ja, Ronny är i en lite lägre åldrar nu. Vad säger du om det? Ja, jag tycker ju det här är fantastiskt roligt att se de här unga, entusiastiska killarna verkligen lägga ner både kropp och själ så att säga i alla moment. Också någonstans så känner man att när det börjar vankas final så är det de här ofta traditionella klubbarna. Kul att se att H43 har återväxt. De har haft det lite jobbigt på elitverksamheten, men det är kul att se ändå att de lever kvar och att de jobbar med grunden i verksamheten, ungdomslagen. Ronny Sävall som sitter bredvid mig, Tommy Hjälström som har den här matchen framför oss då, så att säga. Silving Troja är ju också en ungdomsklubb får jag säga i stora mått. Ja, det är det. Jag tycker väl att det kanske inte riktigt är så att de har träff på varje ålderskull. Men med något år emellan så där så brukar de dyka upp med riktigt, riktigt duktiga ungdomslag. Och det finns många talanger som kommer den vägen. Just det är lite Skåne mot Stockholm då. Det är ju kända nästen hör jag på att säga för ungdomshandboll. Båda distrikten naturligtvis. Så är det ju. Då är det snart dags för avkast då. Matchtiden är ju 2x12 minuter. Sänkt ribba. Vad innebär sänkt ribba egentligen? Är det några fördelar eller nackdelar med det i de här åldersgrupperna? Tycker du? Ja, alltså någonstans är det ju så att de fysiska förutsättningarna, det är bara att titta på killarna hur långa de är i relation till hur stort målet är. Jag tycker det är rätt att man anpassar sporten till de fysiska förutsättningarna. Så jag tycker det är bra. Absolut, bra. Då är det lottat och det är då H43 som är hemmalag. Blåklädda H43 som får börja med avkast. Då är vi igång alltså i denna finalen då i Skaraby Cup C-pojkar födda 04. H43 Lund mot HK Silving Troja. Då bollar man runt lite på 9 meter. Ganska snabbt tempo med bollen. Bra skott där i mål. Härligt avstämt skott. Och det var Vilmar Borg som presenterade sig. Och han gjorde 1-0 då till H43. Då är det Silving Troja då, som har gröna västar på sig. Går upp och kvitterar. Det kan jag inte säga vilka siffror det är. Nej. Spännande att se H43. Ja. De gör som traditionen på något sätt påbrår. Man spelar ett lite offensivare försvarsspel, 3-2-1. Vi får se om de gör det hela tiden. Enligt spiken var Alex Andersson som gjorde det målet då. Så ni får ha överinseende med oss om vi inte kan få med målskyttarna riktigt då på Silving Troja. Eftersom det inte går på västar med siffror.
1-1 är ställningen i alla fall när vi har spelat 1,5 minut utav den här matchen. Frikast för H43. Heja de blåa, hör man nerifrån läktarposition, så det är klart det måste väl vara då för, jag misstänker då, för det tre eftersom dialekten låter skånsk. Då är det frikast för H43. Det är väl David Bondesson där som är mitt nia som styr spelet i H43. Det är ett frikast igen då. Ställningen alltså 1-1 så här långt. Nu kommer ett skott från just Bondesson, men utanför. Och Silving Troja kan starta ett nytt anfall. Det var Felix Larsson, målvakten, som satte igång det. Då är det Silving Troja då. Får ett frikast med sig på en fot där från en H43-spelare. Ett bra rullspel där. Ja, och sen han tappade bollen på kanten. Och det blir en dubbelfattning och blir det istället frikast då för H43. Men det var ett snyggt anfallsförsök därifrån Silvin Troja. Ja, det var goda intentioner. Det är synd bara den sista passningen där inte riktigt går fram. Då är det H43. Försökte inspel på linjen men det misslyckades. Och då rullar man på. Det kommer en genombrottsförsök. Men det stoppar så det blir frikast. Det var Vilma Borg som försökte gå igenom det. Nu bollar man runt på 9 meter som det kallas. Och Vilma Borg går på skott. Och gör sitt andra mål. Vi kan upp på hoppskott. Så han har skjutit avstämt och han har skjutit hoppskott. Och han har till och med försökt sig på något genombrott. Så att han är aktiv där borta. 2-1 ledning för H43. Silving Troja. Ja. En bra individuell prestation. Ja. Olle Gransten tydligen var det som gjorde mål där. Och det kvitterar till 2-2. Och där är ledning igen då för H43. Oj, oj. Ja, nu får han stegfel emot sig. Men det är lite synd där. Han kontrar på avkast här. Stötsar sig förbi alla. De är inte riktigt med i H43. Nej. Det var lite synd. 3-2 David Bondesson där för H43. Och H43 har bollen och ligger i anfall. Skottförsök på 9 meter. Ja. Storvägskille Filip Daganovic. Ett bra hoppskott det här. Han, där han visar målvakten först att han ska skjuta i det så kallade långa hörnet. Och så viker över handleden lite och skjuter i första. Ja. Lite längre spelare också. Och det betyder mycket naturligtvis i de här åldrarna. 4-2. Ledning. Oj, vad härligt. Ja, snyggt. Ja, det är fan stegfel på den. Jag är lite tveksam till det faktiskt. Ja, det var snyggt. Synd. 4-2 fortfarande. Och för det 3 går till anfall. Bollar man runt lite försiktigt då på 9 meter. Där kommer då ett... Nej, man får starta om igen. H43. En frikast för H43. Vi har spelat halva första halvlek och det är alltså ledning till H43 med 4-2. Blåklädda H43 som ligger i anfall och skjuter i ribban. Då är det Silving Troja som kan gå för reducering då.
Snabbt uppspel här. Bollar runt ganska snabbt. Försöker gå på genombrott men blir stoppad och får frikast med sig. Ja, snyggt. Ja, modigt gjort. Den här killen Olle Gransten här, jag tror att det är hans andra, va? Olle Gransten, ja. Gjorde 4-3. Reducering där. Snyggt anfall från Silving Troja. Då är det H43 då. Ställningen 4-3 alltså, som ligger i anfall. Skott från 9 meter, men räddning där utav målvakten i Silving Troja, Felix Larsson. Då är det Silving Troja igen då. Uppbackning där på 9 meter och så kommer det skott igen. Bra. Det är Gransten, Olle, som gör sitt tredje mål och kvitterar till 4-4. Gör han bra där, det man kallar för andra lägen. Han studsar ner och sen så utnyttjar han då de tre stegen han har kvar sen och går förbi. Ja. Något liknande där, ja. Men tyvärr så, eller hur man nu ska uttrycka det, blev inte mål. Både målvakter och stolpar i vägen. Ja, det finns en del talanger här, det kan man se. Bra timing har många av spelarna redan. Bra försvarsspel där från H43 som stoppar Silvings anfallsförsök, men Silving tror jag får frikast med sig. Då bollar man runt på 9 meter, som det heter. Det är bra utspel på kanten och bra räddning av målvakten i H43. Det blir alltså där lite härligt pressat där i läget, så han blir lite tidsnöd när han skulle skjuta. En bra försvarsspel också. Ja, då är det H43 då som ligger i anfall. Ställningen alltså 4-4. En jämn och spännande match är långt om finalen mellan H43 och Silving Troja. Då är det Silvings boll. Och man kan gå till anfall. Spelat 9 minuter utav den här matchen då. Ställningen är alltså 4-4. Spelar på kanten. Spelaren försöker gå in emellan, men ja, han kommer emellan och gör mål. Oj. Nej, han får frikast istället. Som jag sa i någon tidigare sändningsdel vi hade, är att de här spelarna är för unga för att protestera mot de där situationerna ännu. Men det var snyggt. Nu kommer han igen här i bra fart. Ja. Väldigt distinkt och orädd i sitt agerande här, Olle Gransten. Ja, nu har de vänt. Silvin Troja gått från underläge till ledning med 5-4. Och Gransten har gjort 4 av de här 5 målen. Då är det H43 då. Ska försöka kvittera. Ja. Jag försöker komma igenom en bestoppar. Försvar i skottet, men det blir målvakten som kan ta den och då kan Silvin Troja gå till motanfall. Ja, snygg fint och rulla på till Gransten och rulla på där snabbt emellan och han går igen och gör mål. Ja, han fick med sig det, men frågan är om det inte är steg där, men ja, målet är dumt. Axel Andersson gör 4-6 och ledning då för Silving Troja. Ja, nu har svängt på matchen nu. Ja, det måste jag säga. Det ser jag bara. Snyggt. Det var snyggt. Snygg förbispringning på kanten där. Men avslutet hade han inte riktigt lika tur med. Känns som de är lite mer metodiska i sitt anfallsspel här, Silving Troja, nu de sista 6-7 minuterna. De har ju två stycken killar som är riktigt... Här får man till när man ser en kombination. Det är inte så vanligt i den här åldern. Vilket jag i och för sig uppskattar att det inte är. Jag tycker det är viktigt att man jobbar med den individuella tekniken när de är så här unga.
Det är ju de här två killarna, Olle Gransten och Alexandersson, som styr mycket av spelet här då, va? Och Gransten är ju en driven målskytt redan faktiskt. 5 mål här nu utav 7 möjliga. Ja. Ja. Han gör det ju riktigt bra. Jag gör han. Ja. Nu är H43 chansen, men nej, det lyckas inte för H43 just nu. Utan det är Silvin Troja som kan gå till anfall igen då. Skott med räddning utan målvakten i H43. Och där går signalen då för paus. Och det är då ledning för Silvin Troja med 7-4. En match som svängde, Ronny. Ja, det har det verkligen gjort. Om inte jag missminner mig nu och jag säger fel, så tror jag till och med det stod 4-2 här till. Det stämmer, det är 4-2 till H43. Ja. Som har gjort 5-0 här nu då sista 7-8-9 minuterna någonting. Jag tycker att de var lite småstressade i början här, Silvin Troja, i sitt anfallsspel, men har lugnat ner det lite grann och gör det lite mer metodiskt och hjälper varandra till läge. Och sen har de ju haft den här killen nu då, Olle Gransten, som sticker dit näsan och gjort det riktigt, riktigt bra. Mm. Då väntar vi alltså på andra delen utav den här finalen. Finalen i C-pojkar födda 04. Och för 3 Lund och Silvin Troja. Och vi återkommer om en liten stund när den andra halvleken startar. Ledning alltså för Silvin Troja med 7-4. Jaha, då är vi igång igen. Det är korta pauser här. 7-4 alltså då. Ledning för västklädda Silvin Troja mot H43. Och det är just Silvin Troja som ligger i anfall. Och det kommer ett avslut som så många gånger förr denna dag. Olle Gransten gör sitt 6:e mål. Ledning 8-4. Ja, det är kul att se en så ung kille kliver fram och så gör han ett avstampskott på högerhand och på höger fot skjuter han. Man brukar säga att man skjuter på fel fot. Han skjuter alltså på steg nummer 2. Riktigt bra gjort. Ja, då är det H43. De har tappat lite i sin intensitet. I och med att målen trillar in bakåt, så det är klart då tycker de det kanske lite jobbigt, grabbarna. Och där är skott då från ganska långt håll som målvakten då i Silvin Troja kan rädda. De har spelat sig till en hel del lägen, H43 här, framförallt kantlägen har de ju haft, men inte mäktat med att dra dit bollen. Så är det, då är det Silvin Troja som går på ett anfall, får frikast med sig. Då är det inspel på linjen där och det blir ett frikast för Silvin Troja. Då är det frikast för H43. Det var en dömt tramp på Silvin Troja, spelaren. Då istället H43 som kan gå till anfall. Vi ser om han kan få göra ett mål nu. Det var ett tag sedan senast. Där kommer han igenom bra och gör mål. Ja, det är bra. Nummer bra 60. Genombrott. Ja. Filip Paganovic gör sitt andra mål. 5-8. Och ett lite slarvigt avslut där. Men som sagt, man kan inte begära allt. Nej, det kan man inte göra. Hellre då att man försöker. Absolut. Det var misstag man lär sig också. 5-8 då. Reducering där i alla fall från H43. Och då ligger man i anfall igen då. Och där kommer det skott i täcket. Som det heter. Och H43 får börja om. Då bollar man runt bollen till alla spelare. Och det kommer ett försök på genombrott. Det är Borg som försöker. Nu vill man Borg, men blir stoppad och får frikast med sig.
Utspel på kanten, ett hårt skott med målvakten där. Arvid Skog som står nu i sin tröja kan göra en bra räddning. Oj. Då blir det frikast, jag på att säga. Domaren höll pipan i munnen, ja, men han andades inte ut så han blåste inte. Nej. Silving däremot håller bollen då. Då bollar man runt, lite lugnt tempo då, så kommer man till ett misslyckat pass. Ja. Tekniskt fel här. Ja, det var ett par tekniska fel nu. Men kanske är så att de behöver vila lite, de här småpojkarna lite. En del av dem. Ja, det är ju som för alla andra, det har varit en lång och intensiv helg. Ja. Då är det Offre 3 då, som ska försöka göra en reducering. Han går igenom och höll så när på att få med sig bollen. Men blir stoppad och får ett frikast. Då är det... Bollar man runt. Kanske kommer på ett avslut här då. På ögkanten, jag vågar inte ta läget. Där kommer ett skott. Men det täcks av Silving Troja. Som får tillbaka bollen då, Silving, och kan gå till anfall. Åtta fem alltså. Vi har spelat 4,5 minuter utav den andra halvleken. Där kommer en växel och där kommer ett genombrott. Ja, och snyggt. Bra. En så kallad, lite Tommy du sa det förut, gubbafint. Ja. Där han vänder tillbaka så att säga och gör ett fint genombrott. Denna gången var det mitt nian då, Alexandersson, som gjorde sitt tredje mål. Och det är då 9-5 ledning för Silving Troja. Tryckas 2-43. Då börjar om. Nej, det kommer ett brytning utav, han får tag i bollen igen och gör mål. Ja, Alex Andersson alltså, inte Alexandersson. Gör sitt fjärde mål. 10-5. Ja, det mesta talar väl för Silving Troja nu, eller hur Ronny? Ja, jag tycker det. Det känns, de har det väldigt jobbigt här nu, H43 i sitt anfallsspel, att komma till läge. Det känns ganska stabilt för Silving just nu. Då ligger man i anfall då, H43. Blåklädda H43. Försöker hitta några luckor, men de täcker upp bra nu, Silving Troja. Västklädda Silving Troja alltså. Det kommer i alla fall ett försök, ett genombrott, men han får inte med sig någonting där. Den gode spelaren i H43 utan när vi ställer ett frikast och bollen till Silving Troja som går till anfall. Ställningen alltså 10-5 till Silving Troja, västklädda Silving Troja. När vi har spelat 6:40 utav den andra halvleken. Lite drygt halva andra halvleken alltså. Där blir det en tekniskt fel och den blir frikast då och bollen går över till H43. Som kan gå till anfall lite snabbt tempo. Nu får vi se om man kan utnyttja det. Ett bra skott där, men målvaktsräddning tyckte jag att det var. Ja, det tyckte jag också faktiskt. Men det tyckte inte domarna. Nu byter man målvakt igen. Man har ju tre målvakter i laget. Två utbytare och tre och två målvaktsbytare. Nu kommer Hector Isaksson in i Silving Troja. Det är ett skott. Men räddning utav målvakten då, Edvin Nyholm i H43. H43 anfall. Ja. Man försöker hitta läge, men det är svårt att komma igenom. Man gör inga så att säga positionsbyten eller sånt där, utan där kommer i alla fall en fin
försöka gå igenom så det är svårt att skapa luckor. Ja, det, man tittar lite grann på det. Det är nästan så att de står still när de får bollen. Ja, precis. Och det är ett kontringsförsök då för Silvin Troja. Ja, det är ett bra försök. Ja. Släpper upp lite klister där. Ja, men det är greppvänliga bollar så att man klart de deras händer är inte så stora. Så nej. Att, ja. Övertramp var det. Men jag vet inte. Så är det i alla fall. Silvin Troja har bollen. 10-5 alltså. Spelet på kanten. Inhopp och mål. Ja, nu har han även flyttat ut på vänster 6 här, Olle Gransten, och lyckas även där. 11-5. Hans sjunde mål, Olle Gransten. Bra skott. Aj. Det var... Ja, det är synd. Kommer han ju lite i fart i fall. Ja, absolut. Men det blir alltså ett inkast då för H43 som ligger i anfall och ska försöka reducera. 5-11 är alltså ledning då för Silvin Troja. Skott från 9 meter, hoppskott med målvakten. Hector Isaksson räddar och Silvin Troja kan gå till anfall. Då är det ett försök till kombinationsspel mellan de här två killarna. Alexandersson och Olle Gransten. Som tillsammans har gjort alla mål för Silvin Troja. Olle har gjort 7 och Alex har gjort 4. Då är det bra försök till inspel i alla fall där. Men de täcker ihop bra, Silvin Troja, så att det är svårt att komma igenom för H43. Det kan vi konstatera. Ett bra skott där. Ja, härligt. Det var Wilmer Borg som gjorde sitt tredje mål. Reducering 6-11. Det var distinkt. Nu kom han i lite fart och bestämd i sitt avslut. Så att det är en bra prestation. Absolut. 6-11 alltså. Och, oj, ja, det är snyggt. Ja, det var snyggt. Ja, vi lite finesser där. Alex Andersson gör alltså sitt femte mål. Samarbete med Olle Gransten. Risken är ju lite att det blir bara de här två killarna, men jag tror de kan hantera det i laget på ett bra sätt förhoppningsvis. Så att säga. De är ju duktiga som sagt. Då är det räddning igen utav målvakten och Hector Isaksson och Silvin Troja kan gå till anfall. Då är det en halv minut kvar, men det blir inget av det frikast då för H43. Vi går mot en klar seger då för HK Silvin Troja i den här matchen, i den här finalen då i C-pojkar 04. Och då är det väl H43 som får avsluta den. Se om de kan få till ett avslut också då. Ja, det fick bli ett mål. Wilma Borg kunde få sätta den, sin fjärde mål. Och reducera till 7-12. Klar seger alltså för Silvin Troja, 12-7. Det var väl inget att säga om detta. Ronny. Nej, till slut så blev det en ganska klar seger här för Silvin Troja. Och jag tycker att de har lite mer spetskompetens på de här två spelarna. Det syns ju så himla tydligt oftast i den här åldern också. Det är väl det som faller avgörandet idag. Men som sagt, de har ju många år framför sig och det händer mycket de närmaste 4-5 åren. Så att, vem vet, kanske är någon annan som står här om... utan de här killarna om några år. Mm. Så är det ju. Är man riktigt duktig i de här åldrarna så märks ju det väldigt tydligt så att säga just i de här åldrarna.
Och sen brukar det vanligtvis jämna ut sig en hel del framöver då, så att säga. Men de var duktiga, roliga att se på de här killarna i Silving Troja. De spelar en bra handboll tycker jag det här laget och vann välförtjänt den här matchen då. Så det blev alltså 12-7 vinst då för Silving Troja. Och det blev Alex Andersson som fick matchens lirare tröja utav Skövdes A-lagsmålvakt, IFK Skövdes Robert Lechte, som delar ut pris nu. IFK Skövdes A-lag alltså, om vi ska prata om de som har haft en liten tuff start utav elitserien, får vi väl säga så här långt i alla fall, men vi får se om det svänger framöver så småningom. Då delas det ut silvermedaljer då till H43. För en väl genomförd turnering naturligtvis. I finalen så räknar man inte riktigt till, men så är det. Så är det då guldmedaljerna som ska delas ut till Silving Troja för ett fantastiskt genomförd turnering. Och därmed så lämnar vi den här matchen och återkommer så småningom sen när nästa final går av stapeln cirka 2:30 då med C-flickor födda 04. Tackar för oss så länge.